sagt så snart sista Breeders' Crown-finalen om icke. Men lika bra att du lämnar in ett vinnarspel på Basmeras 8 gånger läste jag. Ja, det är ett bra vinnare på det som man vet leder och som man förmodligen vet leder när de svänger in på upplopp också. Sen gäller det bara att han håller undan. Den sista Breeders' Crown-finalen och den som vi har sett så mycket fram emot, pratat om hur loppet blir kört. Hur är det med formen på Nunzio? Vad hittar Colginis på? Och vad kan du och Holster och Nunzio? Med varm hand, Patrik Skoglund. Så gärna det. Då avslutar vi V75 alltså med Breeders' Crown-final för fyraåriga hingstar och Valker. En riktig höjdpunkt. Nunzio Stefan Melander, klar favorit. Vi har börjat V75-avslutningen. Invändigt nummer 1 är Basmera som öppnar bra. Här finns nummer 2 Owen Face, också för Lutfi Colgini. Utifrån kommer nummer 4 Global Revenge. Längre ut också nummer 5 Nunzio. Den är i slagläge nummer 3 Volstead som är 2 i andra spår. Samtidigt som Colgini ser framme. Vad gör de egentligen? Duellerar de Adrian Colgini och Lutfi Colgini. Basmera släpper över kommando till nummer 2 Owen Face. Och ja, det var väl minst sagt en överraskande utveckling på det här loppet. Och där bakom följer vi andra spår nummer 3 Volstead och nummer 5 Nunzio, 2 respektive 3 i andra spår. Ja, det där hade vi väl inte räknat med riktigt med Lutfi Colgini i täten med nummer 2 Owen Face. Och vi har haft galoppen i vägen för nummer 11 Emmett Brown. 500 meters passeringen, 1.10,5, och då kommer Stefan Melander med nummer 5 Nunzio. Han vill inte sitta som 3 i andra spår. Låta Colgini plocka upp nummer 2 Owen Face som leder. Men har du nummer 5 Nunzio på utsidan? Det var Owen Face ju som besegrade Nunzio just i den senaste starten. Men nu är han etta i andra spår, nummer 5 Nunzio. Snett utvändigt av nummer 2 Owen Face som kommer upp till varvning. Ett Basmeras i rygg på ledaren och varvet är 13,5. Andra ytter för nummer 4 Global Revenge, tredje ytter till Volstead, 9 Come Light Oss, derbyvinnaren i fjärde ytter. Nu stöter Johan Untersteiner med nummer 12 Carabinieri som är på gång här ute i spåren. Det är med 800 meter kvar och då sitter Adjetsson kvar i andra spår med 9 Come Light Oss. Nummer 2 Owen Face i ledningen ut på den sista bort till långsidan med nummer 5 Nunzio snett på utsidan. Det bakom följer nummer 1 Basmera och Syriot skämrar till travet. Nummer 2 Owen Face och då trycker Melander till med nummer 5 Nunzio. Han galopperade nummer 2 Owen Face men hittade stilen igen och tar tillbaka initiativet mot nummer 5 Nunzio. Det är 2 Owen Face, det är 5 Nunzio som är sida vid sida. Det är Basmera som följer bakom. 4 Global Revenge följer i andra spår. Galopp för 9 Cone Light och slänger ner liksom för Carabinieri. Ingen lucka för Basmeras. Längre ner finns också nummer 3 Volstead som provar. Men det är där framme Stefan Melander och nummer 5 Nunzio som har greppet på invändige. Nummer 2 Owen Face. 5 Nunzio har greppet. De provar bakom. Bland annat nummer 1 Basmeras för Adrian Colgini. 5 Nunzio fortfarande med greppet. Basmeras provar. Volstead provar. Men de provar för jävels. 5 Nunzio vinner i B75 avslutningen och vinner Breeders' Crown för Stefan Tarzan Melander. Nu är han tillbaka, Katarina. Ja, vad bra. Vad var det jävla dum? Ja, bra, härligt. Underbart. Hur gick tankarna under loppet då? Jag tyckte Stefan körde väldigt, väldigt snyggt. Ja, för någon skull. Det var riktigt bra. Jo, men jag hade hotat att jag tänkte köra själv sen om det var någon krångel. Men skulle du köra själv? Det såg, nej, jag skojar bara. Nej, men det såg ju lugnt och fint ut idag. Han såg fin ut hästen idag. Du pratade lite om Didi Talink innan. Kan du jämföra de två hästarna? Ja, de är väldigt bra båda två. Det är de. Ja. De är fantastiska hästar och ja, de är starka rejäl i alla fall båda två. Och den här platsen är ju väldigt lyckosam. Ja, då ska man hänga varje trådar här nu. Grattis. Tack! Ja, vad känner ni? Nej, jag tycker att han är så läcker att se på. Sen blev ju loppet inte så vi hade tänkt oss. Det blev ett taktiskt magkast för Colginis på något sätt. Det, eller, jag vet inte om det blev det, men det kändes som att det var mer konstigt in i första gurvan. Ja, han hade ju helt plötsligt ingenstans att ta vägen med Owen Face annat än till ledningen. Alltså. Nej, det är som när det är två hästar från samma stall. När man inte riktigt där, man är ju konkurrenter. Men Adrian kör ju inte det. Det var då vi fick vara på Adrian Colgini. Han fick farsan på utsidan som bara fortsatte att köra. Ja,
så kör ju stallkamraterna mot varandra. Det gör man ju inte. Nej. Det är en konsekvens av att det är två hästar från samma stall. Det blir märkligt. Men det är olika ägare så det borde köras. Ja, fast så är det ju ändå inte riktigt. Och så nuns jag fram på utsidan, spatserandes utvändigt av Owen Face som helt plötsligt tappade travet. Cordini fångade honom i luften på den bortre sidan. Ja, det var ju snyggt gjort av Ludde att få han till att återfinna benen, men samtidigt såg man att det blev en följetong från hästarna som ligger bakom. Och bland annat Björn Goop fick i galopp från med nummer 10 från Dasterdam, så det var inte så roligt. Verkligen inte. Och Nuncio lägger en liten speed där. Sen tycker jag det är lite konstigt här. Basmeras är fast i rygg på ledaren bakom Global Revenge som går ut i tredje spår, vilket ger luckan till Basmeras. Han hade ju positionen bakom Nuncio. Ja. Han förlorar ju andra priset på den manövern Global Revenge. Ja. Om han nu blev tre. Men Nuncio sprang rakare på uppgruppen nu, även om det inte var innerspår.